Och Anna Bolin är på plats. Vi anropar och frågar, vad är det för speciellt med den här matchen, Anna? Ja, men alltså, den här matchen är så speciell. Framförallt för Madeira-borna. Det är liksom bara puttrar hos alla man pratar med om man har lyckats få tag i en biljett. För det har varit väldigt, väldigt tufft. Det är helt slutsålt. För det är ju så att hemmasonen, den stora stjärnan Cristiano Ronaldo, kommer äntligen för att spela en landskamp. Så det kommer vara något alldeles, alldeles extra ikväll. Och det är en fantastisk morgon här. Jag är lite avundsjuka kanske. Lite? Något så fruktansvärt avundsjuka. Men man vill ju ändå veta lite grann. Alltså, hur märks det att Ronaldo är på hemmaplan? Ja, det märks överallt. Det är tapetserat med Cristiano Ronaldo i byn och det är väldigt mycket press på plats från hela Europa. Jag har stött på polska team, engelska team, tyska team, spanska team och alla vill gå i Cristiano Ronaldos fotspår. Och det har också vi gjort. Det var väldigt, väldigt häftigt igår. Vi åkte tillbaka till den gata där han växte upp och pratade med hans grannar. Och senast åkte vi till den klubb som han började spela i, den heter FC Andorinha, och pratade med några av barnen som spelar där, som förstås också drömmer om att bli en ny Cristiano Ronaldo. Och där är det också tapetserat med en ung Cristiano Ronaldo, så barnen ska bli inspirerade att det verkligen går att ta sig från väldigt enkla förhållanden som Cristiano Ronaldo också kommer från till att bli en stor världsstjärna. Och den historien vill ju förstås alla berätta, inklusive vi. Så att ikväll kommer man få se ett specialreportage också i våran sändning som handlar om Cristiano Ronaldos uppväxt, och vi har fått gå i hans fotspår, vilket har varit väldigt, väldigt häftigt. Vi hinner med en fråga till innan vi säger hej då till dig, Anna. Cristiano Ronaldos storhet delar ju världen i två läger, skulle jag vilja säga. Vad är bilden på Madeira? Alltså, här skulle jag vilja säga att bilden är ganska så entydig. Här älskar man Cristiano Ronaldo. Man är stolt över att han kommer från den här ön. När man kommer in i hamnen, det enda man ser, det är ju ett stort hotell som heter CR7. Och man kan äta hans sallad här på plats. Han har fått ett eget torg, så det finns en enorm stolthet. Och den här matchen spelas ju också av ett välgörenhetssyfte. Alla intäkter kommer gå till de räddningsarbetare som arbetade med den stora branden som här är det här i augusti. Så det är en speciell match på många sätt. Det kommer bli häftigt förstås att se hur svenska landslaget kommer att hantera Cristiano Ronaldo. 20.00 ikväll är det som gäller till då, Peter. Vi missar inte det för allt smör i Småland. Tack så mycket för den rapporten, Anna.